eller köra den vägen. Vänta, filmar du? Ja. Okej, okay, bra. Då kommer det här med på film. Säck, ja. Är du fritt rakt fram? Ja, en. Är du fritt rakt fram där? Ja, nej, det är en lite mer bakom, en där och en där drut. Yes. Jag skyndar ut åt vänster, okej? Okay? Du klarar inte, han sitter här. Jag ska skjuta dig. Han sitter där nere. Jag ser honom. Träff! Träff! Är du också fram? Där är jag,
Vi har en grabb till vänster också. Ja, under vänster, under vänster. Vart är den? Bakom bruna? Ja, bakom bruna. Trap!